välkommen till dagens lucka. Idag ska vi åka till Sunne som har en speciell plats i alla Djurgårdshjärtan. Och nu kommer tåget. För några månader sedan så tog jag tåget till Sunne och det ska vi se lite bilder på här. Och Sunne kan jag berätta om lite grann nu. Och Sunne är ju nämligen så här att det ligger i Värmland, det visste ni. 5000 invånare och deras största person genom tiderna är ju Selma Lagerlöf. Hon författarinna. Hon bodde på Mårbacka i Sunne kommun i princip hela sitt liv. Föddes 1858, dog 1940. Och hon var så väldigt unik för hon var den första kvinnan som satt i Svenska Akademin och hon var den första kvinnan som fick Nobelpriset i litteratur heter det och det var 1909. Så heja henne! Men nu sätter vi oss på tåget. Har ni någonting från den matchen eller har ni förträngt det? Här har du 1961 lagbilden på Sunne. Okay. Här har du Djurgården IF på Sunne annonsen. Välkomna till Kålsvik och det här är faktiskt lite kul. Nu är vi Sunne. Den stryken ser ni inte men den ligger bakom här. Och det var nämligen så att den 1 oktober 1961 så spelade Djurgården en otroligt viktig match här. Det var i sista omgången och vi kämpade om seriesegern. Vi hade åkt ur året innan, det kommer ni ihåg för det har vi snackat om förut. Och vi var tvungna att vinna för att gå till kval. Vi hade exakt lika mycket poäng och samma målskillnad som IFK Stockholm av alla klubbar. Vi åkte hit och mötte Sunne i sista omgången och vi var tvungna att göra många mål. Och vi vinner med 11-1! Och alla våra kändisar på den tiden gjorde mål, Tumba, Kniven och så vidare. Det var ett fantastiskt ögonblick. Vi gick till kval, vi krossade kvalet och vi gick upp i Allsvenskan igen. Skönt, så det blev bara ett år i Division 2 som det hette på den tiden. Härliga Kålsvik, härliga Sunne, heja Värmland. Ja, det var en härlig resa. Lite regnigt men toppen. Nu ska vi fördjupa oss lite vad som hände 1961 och framförallt då på hösten. Ett tag i början på hösten så var vi 4 poäng och massor med mål efter IFK Stockholm. Så det var lite Mission Impossible men i sann Djurgårdsanda så kämpade vi ifatt IFK. Och när det var 2 omgångar kvar då var det lika många poäng och 7 plusmål upp för IFK Stockholm. Vi åker till Eskilstuna och möter IFK-laget där och vinner också där med 11-1. Då är ju Leffe Sköld 7 mål. Mål för oss. Han hade tidigare spelat i AIK men kommit på bättre tankar. Så inför sista omgången då låg vi som sagt helt lika. Men Sunne kämpade för kontraktet så det var lite svårare match för oss tycker vi än vad IFK Stockholm hade. För de hade Avesta hemma som inte hade någonting att spela för. Men slutet gott, allting gott. Vi vinner som sagt med 11-1 och IFK Stockholm vinner bara med 2-1. Så det blev ganska god marginal till slut och vi var klara för kval. Här ser vi en bild på kvallaget mot Sundsvall på Råsunda fotbollsstadion. Det var vår första match i kvalet. Och kvalet gick till på detta sätt. Att det var 4 lag som var med i en enkelserie. Och det var de 4 segrarna i 4 division 2-grupper som det hette på den tiden. Och vi började mot Sundsvall. Och det var 28 000 på Råsunda fotbollsstadion. Vi ligger faktiskt under med 1-0. Vem vi vinner? Och med siffrorna 3-1, klassiker i mål. Kniven, Knivsta Sandberg, Tumba och Leffe Eriksson. Det var första matchen. Andra matchen, då åker vi ner till Växjö och möter Öster. Det är en hård batalj och vi lyckas vinna då på bortaplan med 2-0. Målskyttar var Knivsta och Leffe Sköld. Och då visar sig att Höga Dal, som också var med i den här serien, hade, och de är från Karlshamn.
Deras hemmaplan hette Vägga. Och de hade också vunnit sina två matcher. Så allting var klart efter två omgångar. Den sista matchen skulle spelas på neutral plan. Hade ingen betydelse. Vi mötte Högadal. Högadal och vi var alltså redan klara. Och den spelades av alla ställen i Nässjö. Som är en järnvägsknut. Och det är lite kul att vi står på en järnvägsstation nu. Det var en otroligt lyckad säsong. Att sejouren bara blev ettårig i 1961. Sen gick vi upp i Allsvenskan och vi kom på andra plats 1962. Tyvärr åkte Högadal ut direkt. Men det är en annan historia. Det tar vi i en annan lucka, någon annan gång. Och så en sak till. Diffen!